Tack snälla. Skulle du kunna tänka dig att lämna Hällekis? Ja, om jag skulle hitta kärleken så skulle jag göra det. Hur skulle det gå till om du nu skulle träffa någon från Stockholm? Mm. Hur skulle det se ut då? Nu har inte jag diskuterat det här med Lenas pappa, men nu tänker jag bara. Mm. Tänk upp. Ja, och då tänker jag att då kommer vi få välja någonstans där Lionel är hemma. Och då kommer det antagligen bli så att en av oss har honom mer. Alltså kanske tar veckorna. Att någon får köra helg någon veckodag. Mm, precis. Men det är i princip inte helt omöjligt att flytta till Stockholm om några år. Nej, nej. Det skulle jag inte säga att det är. Bra. Ja. Och jag vill ju vara tydlig också att jag är inte helt omöjlig heller. Som du sa, kärleken övervinner väl allt. Jag tror också. Mm. Gud, härligt. Så mysigt, så tyst. Hur var det nu med barnfrågan här? Vad sa du nu? Vill du ha mer barn eller? Om jag träffar en kille som verkligen inte vill ha barn så är jag nöjd med det barnet jag har. Men jag älskar barn så jag skulle bli glad om jag träffar någon som vill ha barn. Mm, du då? Nej, men jag vill ha 2 eller 3. Mm. Jag har alltid tänkt 2. Men de senaste åren så känner jag att det kan vara trevligt med 3. Mm. Min känsla när jag är med Kim är ganska skön i magen. Jag känner mig lugn och trygg, men ändå att jag blir så här glad. För hans glädje som han har i sitt leende smittar av sig. Jag är lite nyfiken så här. När du sover, hur vill du sova då? Alltså, gillar du så här, vara nära en person när du sover? Eller måste du ligga typ vända dig om och ligga på en sida av sängen? Det kan vara både och. Ibland kanske jag känner att jag vill vara lite längre bort. Mm. Ibland vill jag bara ligga som en stor sked eller en sked. Mm. Så att det är lite olika för mig. Ja, det är lite feeling. Ja, men jag tror att jag saknar att krama någon när jag ska sova. Mm. Mm. Du vill gärna ha en stor sked. Mm, jag tror det. Hur kommer vi in på det här? Jag vet inte. Jag vet inte hur vi kommer in på grejer ibland. Ja, du bara spinner på. Jag vet. Det är verkligen så. Men det är skönt för det är lätt att prata med dig. Detsamma. Mm.